Ja. Du vet vad du ska göra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow! Oh, vad smart du är! Oh shit! Ja, har, det du gjort, har du gjort min, min check? 1, 2, 3, drive! Jag gjorde det lite lätt. Okej. Okay. Okay. Nej, jag visste att du kanske gjorde det så. Ja. Alltså, jag gjorde. Han förstod ju det ändå. Ja, han förstod det. Ja. Men vad vill du prata om? Ja, Andreas. Vi möts igen. Vi möts igen. Du och jag har ju spelat in ett avsnitt för 2 år sedan av Uppdrag Mat. Kul. Ja, väldigt kul. Jag blev väldigt glad att se dig igen. Det är detsamma, detsamma. Ja, för jag har tänkt nu att han kan inte tycka jag är så rolig. Men jag såg i dina ögon att du verkade tycka det är kul att hänga. Varför ska jag inte tycka det? För du är för smart för mig. Nej. Nej. Du är ju lite smartare än vad jag är. Det vet vi inte. Vad har du testat? Nej, inte. Jo, det har jag ju typ. Du har gjort det? Men det är fortfarande i förhållande till dig så är ju en medelmåtta. Ja, kanske. Men till mitt försvar så är väl nästan alla det i det här landet när det kommer till IQ. Ja, kanske. Ja. Ska vi börja igen då änden av liksom ditt IQ? För du sitter ju här i egenskap av Sveriges smartaste person. Vi kallar dig det för du har ju det högst uppmätta IQ i Sverige. Men och vad fick du för olika resultat på de här stora testerna du har gjort? Alltså, runt omkring mellan 170-180. Det är någonstans där du ligger. Sen är det också, det ska jag också nämna, så ju högre upp du kom på den här, desto mer osäkerhet finns det liksom i mätningen också. Så du skulle lika gärna kunna ha 210? Nej. Det är den konklusionen jag landar i. Men det är ju ett resultat som är liksom, det är ju över Stephen Hawking-nivåer. Ja. När det kommer till IQ. Ja. Och Stephen Hawking ses ju ändå som kanske en av världens största tänkare. Liksom. Ja. Och det där är faktiskt en sak som jag tycker är lite jobbigt. Att jag, liksom, att jag jämförs med de här människorna som löser liksom världens problem och liksom hittar hur universum fungerar, och sen jag som vrider på figurer på IQ-test. Så det är lite liksom med Einstein och Stephen Hawking och Max Tegmark och de här. Jag själv känner inte att jag bör sitta liksom i samma kategori som dem, men jag testar säkert bättre. Men alltså det är ju ändå kittlande att du... Om man säger att vi köper att IQ-testen funkar, att de stämmer, att det inte går att fuska, alltså allt sånt där. Det här innebär ju att du har en större potential eller chans än Stephen Hawking att tänka ut någonting smart. Ja, kanske. Men sen handlar det ju också om det här med hur lång tid tar det att tänka ut den här saken. Mm. Och jag kanske har ett liksom attention span på 2-3 veckor. Och liksom problemlösning. Medan han kanske kan jobba på samma problem i 2-3 år. Och då kommer han komma längre. Exakt. Ja, precis. Exakt. Och vi måste ändå förklara för alla som tittar. Alltså, IQ betyder inte allt. Har man ett lågt IQ kan man fortfarande göra fantastiska saker. Alltså, det känns som att vi lever i en värld där man är väldigt besatt av att folk ska vara intelligenta. Ja. Jag vill ändå att de ska veta det. Nej, det men jag sitter ändå mitt emot en man som har liksom större intellektuell potential än Stephen Hawking. Det blir obekväm igen. Det kan du gott få vara. Ja, tack. Hejsan allihopa, det är Mauri här från framtiden. Jag vill bara säga att jag och producent Majsan vill ha fler tjejer med i programmet som vill och kan vara med. Så är du Sveriges längsta kvinna eller känner du någon som är Sveriges minst beresta person som är kvinna? Vi vill ha fler tips på tjejer som är topp 1 i Sverige. Så mejla oss på topp1isverige@aftonbladet.se. Tusen tack. De flesta i Sverige har ju ett IQ runt 100. Mm. Där är ju medianen. Ja. Det är några få som är under och några få som har liksom upp till 130. Och från 130 uppåt så är det extremt 2%. Och passerar man 150 så pratar vi promillen. Ja. Passerar vi 170 så är man ju väldigt unik i hela världen. Och där är du. När märkte du första gången i ditt liv att du är något utöver det vanliga när det kommer till just logik? Nej, jag hade väl ganska lätt för att lära mig saker. Mm. Men jag har ju, eller mamma har ju ett sånt där, hon brukar berätta att hon läste en Pelle Svanslös bok för mig när hon var liten. Så en dag så var hon trött och hoppade över en sida och då tog jag boken och sen så läste jag den. Jag var ju så ett år så jag kunde inte läsa. Va? Men jag hade memorerat vad hon sa på varje sida och när man skulle bända blad och så här, så att hon trodde att jag läste boken. Så du kunde den utan till? Ja, så jag vet inte varför jag ville höra den. Men, som ettåring? Ja, något sånt. Alltså, för liten för att som kunna. Men vadå, kunde du prata?
Ja, nej, men strax efter ett, men det kan väl alla när de är vid ett. Kunna prata vid ett? Ja, men tror jag. Jag kunde lära mig att prata när jag var typ sju. Nej, det tror jag inte. Nej, men i tidig ålder. Men tre år som man börjar kunna prata på något sätt. När man är två kanske man säger något enstaka ord. Ja, nej, men du var ett och läste eller svanslös. Men och, jag var första barn. Ja. Så hon visste ju inte att det var något konstigt. Hon tänkte, det här är helt vanligt. Standard. Standard. Jag tror, det här är ingenting som jag har fått bekräftat på något sätt, men att bygga Lego tyckte jag var kul. Mm. Och jag tror att strukturerna som jag byggde var mer liksom avancerade än vad man kanske skulle gjort. Så distanser till fönster och liksom att hur väggar sitter, att det kanske ska finnas fönster på i varje rum och att det ska vara någorlunda symmetriskt byggt. Och att, hur gammal är du här när du tänker på det sättet? Svårt att säga, jag vet inte. Ung. När leker man med Lego? 2, 3, 4, 5, ja, jag vet inte. Där, kanske. Ja. Hur märkte du i skolan då? Men jag var inte så liksom motiverad i skolan så. Nej. Jag gjorde det jag behövde för att få bra betyg och sen så. Det hör man ju från folk idag som är liksom överintelligenta att de måste nästan ha specialklasser för att de mår inte bra av att vara så understimulerade. Ja. Det kanske inte fanns på din tid på samma sätt. Nej, jag tror inte det fanns överhuvudtaget. Men jag tror inte heller om jag skulle kalla det understimulerad. Jag var inte jätteintresserad av det och tyckte att det gick lite långsamt kanske. Ja, det låter som att du var lite understimulerad, ja, Andreas. Ja, kanske. Kanske det som är definitionen. Ja, jag tror det. Nu när du ändå sitter här, ett sätt att liksom mäta IQ och bara för att visa världen vad du går för. Man kan ju mäta IQ till exempel genom sifferkombinationer, att du ska försöka se mönstret i vilken siffra som kommer härnäst. Ja, det är ganska vanligt. Ja, det är ganska vanligt. Så jag har skrivit upp några till dig. Bara se Sveriges smartaste man in action. När han gör det han är bra på. Jag förstår. Ja. Vi börjar med en enkel då. Ja. Men först innan vi fortsätter ska jag berätta att det här avsnittet är i betalt samarbete med NordVPN. Mina älsklingar som ska få en present av mig. Jag har gjort en rap. Alltså du kan inte vara så här töntig. Så här, med NordVPN så kan du kopplas upp mot servrar över hela världen. Det är som ett privat nätverk som gör att du kan komma åt filmer och serier som annars är blockerade i Sverige. Dessutom så skyddar de dig, kan man säga. De skyddar din privata integritet och de skyddar dina personuppgifter när du surfar omkring på worldwideweb.com, som man säger i folkmun. De har till exempel en ny tjänst som blockerar konstiga virusfilter och konstiga annonser som ju kan dyka upp på hemsidor ibland. Nord. Och nu kan du som lyssnar få ett exklusivt erbjudande. Om du går in på nordvpn.com/mauri så kommer du hitta en saftig och, vill jag mena, väldigt smakfull liten rabatt. Och dessutom har de som alltid såklart sin 30 dagars pengar tillbaka garanti. Det blir ju inte bättre än så. Okej, här kommer det. Jag är riktigt, riktigt orolig. Nord VPN. De bör finna sig i varje hus och hem. Jupp. Då får 5 av 5. Wow! Alltså, det är så. Maja, vi har en gäst här. Hej! Maja, sluta. Hey. Vi har en gäst här. Okej, nu fortsätter avsnittet. 2, 7, 12, 17, 22. Plus 5 i varje. Ja, vad är nästa? 27. Det är rätt. Tack. Varsågod. Man får dock inte börja på 2 helt omotiverat när man gör en sån här. Ja, men det var därför jag la till en extra. Så att, men okej, jag borde börja på 0 eller? Ja, eller 1. Varför inte på 2? Nej, men det så funkar inte. Eller... Har gjort fel? Ja. Varför kunde jag inte börja på 2? Nej, men det är okej. Okej. Här får du nästa då. Alla gjorde jag inte helt själv. Den här googlade jag liksom upp. Okay. Kända svåra sifferkombinationer. Okay. Som är lite lurigare än vad man tror. Har du tagit Fibonacci-serien? Har jag? Jag vet. Ja. Aha. Du har gjort? Ja, det är Fibonacci. Aha. Så första plus den andra plus den tredje plus fjärde. Ja. Så du har 8 plus 5 på nästa. Ja, 13. Ja, exakt. Ja. Det är så svårt att göra utmaningar till dig. Alltså, det är så här. Vi har 2, 11, 25, 44, 68. Skulle jag kunna få en penna? Får jag prata medan du tänker? Ja, kör på. Tittar och lyssnar. Så vad har du som du vill bidra med?
Jag vill bara berätta för tittarna och lyssnarna att det är som att man känner att det tas upp mer tankekraft i ett rum när du sitter och tänker på en kluring. Alltså som att du tar mer syre än vad någon annan hade gjort. Förstår du vad jag menar, Majsan? Man känner typ att det händer grejer när mannen tänker. Men han är så lugn. Jag tror det är det som är problemet. Lugn på ett lite sexigt sätt nästan. Jag hade föredragit att det var hon som sa det och inte du. Det är 5 skillnad i ökning på varje ökning. Mm. 97. Rätt. Tack. Du har ju en stor liksom logisk intelligens, men jag tänker att ditt huvud, vad jag kan se, är ungefär lika stort som mitt. Ja. Tror det eller ej. Alltså vi har ju ändå lika mycket grejer där inne. Ja. Om din hjärna är väldigt bra på någonting så tänker jag att det måste vara sämre på någonting annat. Det är ju massa saker som jag har försökt lära mig som är svårt. Mm. Jag skulle gärna vilja vara bättre på språken här. Mm. Men så fort jag börjar plugga det... Can you speak English? Ja, det funkar. Yes, it works. Okej, jag pratar behjälpligt tyska, men det är i stort sett... Ursäkta, kan du tyska? Ich spreche ein bisschen Deutsch auch. Ah, wie gut. Ja. Du auch? Ja, mein Mutter ist von Deutschland. Ah, wirklich. Kul att du kan 3 språk och tycker att du är dålig. Alltså, det är ändå mer än de flesta. Ja, men jag har ju tänkt att jag ska lära mig typ spanska eller italienska någonting. Mm. Men jag tröttnar så fort jag börjar. När det kommer till det sociala då? Vad känner du? Hur känner du dig där? Jag har ju jobbat ganska hårt på att göra vad jag tror är ett bra jobb. Mm. Att kunna interagera. Ja, det får man säga att du gör. Ja. Men sen tror jag också att för när jag tittar på dig så känns det som att för dig är det kommer naturligt. Mm. Och det känner inte jag att jag gör för mig kanske. Nej. Men jag känner heller inte att jag har något problem med... Jag kan sitta med nästan vem som helst och ha en trevlig konversation. Mm. Men vad är det som du inte känner kommer naturligt på alla sätt för dig? Alltså min instinkt är nog snarare att jag inte ska konversera med de här människorna. När jag var 5-6 år gammal, då var jag helt bedrövlig på sånt. Det var så? Ja. Ja. Jag kunde vara på ett liksom barnkalas, sitta på en stol i ett hörn hela tiden. Mm. Det var inte liksom att jag var blyg. Så att jag var bara inte speciellt intresserad av att interagera. Mm. Jag hade inte tråkigt heller. Finns det några speciella situationer i sociala samspel som du tycker så här, fan, det här är jag inte så jävla bra på? Större sällskap. Jag kan utan problem stå och prata inför 500 personer. Mm. Om jag får prata om det som jag gillar och det som jag brinner för. Mm. Men att vara ett sällskap på 10 personer, det är ett samtalsämne som jag inte är speciellt intresserad av. Mm. Där är jag nog väldigt dåligt ifrån mig fortfarande. Mm. Jag liksom försvinner. Känner du att det är mycket av det sociala som du mer har lärt dig, ja, än att det bara har kommit naturligt? Nej, lärt. Mm. Genom trial and error. Man kommunicerar på ett visst sätt och ser vad man får för gensvar och vad den här personen är intresserad av att prata om. Vill du prata om väder och meningslös kallprat, eller kommer du vilja ha en djupare diskussion om någonting? Mm. Det försöker man ju känna av. Mm. Men nu tror jag att jag har lärt mig så mycket av vad som folk blir stötta av och vad folk blir glada av att höra. Ja, just det. Kan det vara att du ibland typ kan ge kritik som du inte tänker på att den... Det händer ju. Mm. Och det hoppas jag händer andra också. Mm. Att jag uttrycker någonting som inte var menat skulle vara så hårt. I mitt huvud var det inte så hårt, men det blev hårt. Just det. Men jag tror att du analyserar mer än vad andra gör. Eller att du så att säga har varit tvungen att lära dig det på det sättet. Ja, kanske. Genom att, men det känns som det är många som har ett högt IQ som istället har liksom, måste lära sig andra saker som typ det sociala. Ja, ja, du var inne på lite det kanske. Om man har mycket av någonting så kanske någon är i bekostnad på någonting annat. Alla får inte allting. Mm. En sak som jag skulle vilja kunna är ju att sjunga. Ah. Det hade varit en dröm, men det... Varför drömmer du om att sjunga? Jag vet inte, jag tycker det är så coolt. Och sjunga. Som kan sjunga, ja. Ja. Kan du sjunga? Nej. Nej. Men skulle du kunna sjunga? Vad säger du? Sitta vissa läger eller spela gitarr och sjunga. Du och jag. Ja. I ett annat liv. Om det är bara du och jag så behöver ju ingen av oss kunna sjunga. Nej, det är sant. Båda. Men du förstår ju vad jag som gillar roligt innehåll måste ställa som följdkrav. Det kan du logiskt räkna ut med din hjärna. Ja.
Och då får ju du också bjuda på någonting. Absolut. Okay. Sångtävling. Ja. Maja är domare. Ja. Det här kommer inte vara vackert. Nej, det jag hoppas bli... att du inte har liksom lowballat det här, att du kan. För jag kan inte. Jag kan inte heller. Kom inte och säga att jag kan. Ja. Det börjar väl på ett... Men du kan ju, det där, jag har ingen aning vad du pratar om nu. Jag vet inte heller vad jag pratar om, jag... Du ska börja på rätt ton och grejer, jag kommer bara sjunga. Sjung du, tänk inte, sjung du bara. Okej, förlåt. Så arg. Okej. Imse vimse spindel klättrar upp för trån. Ner faller regnet, spolar spindeln bort. Uppstiger solen, torkar bort allt regn. Imse vimse spindel klättrar upp igen. Ah. Det där var behjälpligt. På sin höjd. Ja, men det där är ändå godkänt. Ja, jag träffade inte varje ton, men man förstod du vad jag sjöng. Du försökte träffa toner. Jag missade att jag kanske är tondöv. Vi testar. Okay. Imse vim... Nej, det går inte! Sluta! Imse vimse spind... Det går inte! Fortsätt! Jag hör ju själv att det är fel. Sluta ge upp. Nu får du faktiskt sjunga. Jag tror att du är bättre än vad du tror. Så dålig är du inte. Eller, ja, du är ganska dålig. Jag är rätt dålig. Men försök. Okay. Imse vimse spindel klättrar upp för trån. Ner faller regnet, spolar spindeln bort. Uppstiger solen, torkar bort allt regn. Imse vimse spindel klättrar upp igen. Jag är nöjd, jag är nöjd. Är du nöjd? Ja, jag fick till det. Är du säker? Det där är vad jag kan prestera. Bättre än så blir det inte. Maja, du får väl helt enkelt bedöma vem var, jag tänker så här, vem var sämst? Men alltså jag skulle vilja säga att Andreas har ett stort F i toner, men ja, ett tack. A, alltså mycket väl godkänt i att försöka. Exakt. Ja. Jag kan inte be om mer än så. Jag kan inte bättre. Men det här är också en härlig grej tror jag med dig, att du, det känns som att du kan inte riktigt bli ledsen om man säger att du är dålig på något. Nej. Om jag säger att du har liksom en vidrig sångröst. Ja. Så skulle du inte... Du bara skratta och hålla med. Nej, men det känns som att det inte skulle gå in i dig. Nej. Lägg inte så mycket vikt vid så här negativitet. Nej. För jag antar att du är samma, liksom, du är liksom offentlig person. Mm. Även om 99% av befolkningen tycker att du är fantastisk, så kommer det ändå finnas de här som är kritiska. Mm. Och om man fokuserar på vad de säger, då det bryter ju ner en. Ja, blir du känns, kan du bli ledsen av saker? För personligen tror jag inte det. Nej. Jag kan bli ledsen på människors beteende generellt. Besviken? Ja, liksom. Ja. Det händer ofta. Men när kände du dig sårad senast? Alltså jag har ju ett ganska färskt där med en häst som for illa. Som blev en rescue-häst. Som vi som försökte hitta ett bra hem åt. Men den här hästen såldes ju till oss då under väldigt falsk marknadsföring, att den var frisk men den var sjuk, och nu gick den bort faktiskt i söndags. Mm. Och då det var otroligt, det är fortfarande jobbigt när jag tänker på det. Fortfarande jättejobbigt, alltså, det är jobbigt för mig att tänka på det nu, att jag blir ledsen av att tänka på det. Ja, det är så. Ja. Aha. Det är, nej, just för att det här var en häst som inte fick en chans i sitt liv. Jag var ganska ung nu när den gick bort. Mm. Det känns som du har ganska mycket empati i dig. Ja, för orättvisa tror jag. Mm. Jag har ingen empati för en person som sitter och tycker synd om sig själv, som egentligen har ett bra liv. Mm. Det känner jag ingenting för. Men de underdogs, alltså både bland människor och bland djur, känns som att De som har möjlighet att hjälpa borde hjälpa, men det är inte så det funkar. Mm. För det, nu går ju ditt liv, det mesta du lägger tid på är ju att hjälpa andra. Ja. Mm. Jag behöver inte så mycket mer i mitt liv, då kan man försöka se till att andra kan få mer i sitt liv. Mm. Jag har inte emot att lägga liksom mer än hälften av det jag tjänar på välgörenhet. Så just nu så investerar jag i projekt som jag tror på, alltså projekt som gör nytta för samhället, nytta för världen. Mm. Så mitt senaste
projekt är ett praktexempel på det. Jag har varit med och öppnat en veterinärklinik som ligger i centrala Stockholm som har dygnet runt öppet. Mm. Vad heter den veterinärkliniken? Awake djursjukhus. Just det, så, och det här gör du ju inte för att tjäna pengar. Nej, inte alls. Nej. Inte alls. Det här gör du för att du brinner för det. Ja. Men och, om man tänker i ditt liv då, för att du har ju ändå gjort saker ganska ofta där du har kunnat använda din hjärna ganska bra. Berätta vad du har gjort i ditt liv de senaste 20 åren, för det har hänt en del. Ja, så egentligen 20 år sedan så spelade jag poker. Mm. Och blev väldigt framgångsrik. Ja, eller jag försörjde mig som pokerspelare och jag åkte runt i världen och spelade. Jag hade ju tur med pokern, det ska jag ju nämna att jag började spela innan pokerboomen. Mm. Så jag var ju redan okej när alla andra började spela, så det var ju otroligt lönsamt att redan kunna reglerna för poker då. Att både kunna reglerna men också möta folk som inte kan reglerna och har 100 IQ. Exakt. Det är ju lätt sätt att tjäna pengar då. Ja. Ja. Men så kände jag att när jag spelade poker ett tag så kände jag att nej, det här är inte bra. Jag är ju en aktiv träningsmänniska, men jag gjorde ingenting. Jag satt framför datorn och spelade poker eller åkte till Vegas och sov inte och bara spelade poker. Mm. Så nej, jag måste börja dra igång träning igen. Mm. Och då blev jag, precis som jag alltid blir av allting, så blev jag extremt beroende av träning. Mm. Och då var det CrossFit som jag såg som, ja men det här är kul. Mm. Det här kommer bli stort. Mm. Så jag började öppna CrossFit-gym runt om, både i Sverige och lite utomlands. Och då hade jag otroligt tur med timing igen, för att precis efter det här så blev det ju en CrossFit-boom också. Du kanske kommer ihåg det, alla pratade. Jag vet, men är det verkligen tur då? Är det inte bara att du inser att... Kanske inte, jag såg kanske en trend komma. Mm. Så av en slump så hamnade jag inom aktier. Då var det road trip dags runt om i Europa. Mm. Så då köpte jag en bil. Så, och innan jag gjorde det så tänkte jag, okej, jag har ju massa pengar som ligger på kontot här. Vad ska jag göra med dem? Mm. Och sen så researchade jag i typ 5 minuter vad man skulle investera i. Mm. Och så var man aktier. Och sen så gick jag mer eller mindre all in på en aktie. Mm. Och, det låter inte så smart. Nej, det var fruktansvärt dumt. Ja. Och sen efter typ någon månad då kom jag på, just ja, jag köpte en aktie. Mm. Då hade den här aktien hade gått upp så mycket så jag hade betalat för hela allt, liksom alla måltider som jag hade ätit, alla hotellnätter, all bensin och för bilen som jag åkte i. Oj, du hade träffat helt rätt. Otroligt. Alltså, du kunde inte ha köpt en bättre aktie under den tiden. Första gången Sveriges smartaste man köper. Men och mitt i alla de här projekten så är jag antar att du är ekonomiskt väldigt fri, om vi uttrycker oss. Ja, jag behöver inte så jättemycket pengar. Nej. Jag tjänar mer än jag behöver och jag har mer pengar undansparat än jag kommer kunna förbruka. Mm. Men jag ger ju bort det som... ganska mycket av det till välgörenhet. Mm. Jag tycker vi ska prata lite om pengar och att vi lever väl väldigt mycket i ett samhälle mer än någonsin där det är väldigt mycket prat om pengar bland unga på TikTok, och det ska vara aktietips och det ska vara så här blir du rik. Ja. Vad tänker du om den trenden? Det är lite skrämmande, för jag kommer inte ihåg att det var så här på min tid. Nej, det är mer nu än någonsin. Ja, och nu är det finns ju studier på det här. Mm. Nu har jag inte exakt koll på siffrorna, men jag tror att det var så här, du blir lyckligare om du tjänar mer pengar, fast det går upp till en gräns och den gränsen är väl hyfsat rimlig för många, om det var så runt 700 000 per år ungefär. Mm. Och dit kan man ju komma med bara hårt jobb egentligen om man vågar ta för sig. Mm. Men sen blir det inte skillnad, det är snarare tvärtom. Har man bara så man klarar sig och kanske lite till så att man känner ekonomisk trygghet. Men du behöver liksom inte 10 miljoner till det. Nej. Det är inte ekonomisk trygghet, det är i överdrift. Mm. Det är ekonomisk ångest. Ja. Ja. Nu har du bara suttit här och sagt ganska smarta saker ganska länge. Det får räcka nu. Jag tänker att jag skulle bara vilja testa att ge dig en heliumballong. Och så får du säga har något. Har inte jag skämt ut mig nog mycket i den här? Nej, okej. Okay. Du vill ha mer? Ja. Jag vill höra Sveriges smartaste man på en heliumballong och så säger du något riktigt intelligent. Det här är det riktiga IQ-testet. Hur du ska få... Jag ska öppna den här på något sätt. Du ser inte jättesmart ut nu när du blåser din helium, vill jag bara meddela. Och där har vi den. Här har du visdomsorden. Den som... Fan också! Här borta. Okej, den som bettar lite förlorar mycket när han vinner. Håller du med? Det är så bra sagt. Ja. Imse, vimse, spin. Det är bättre nu.
Och som vanligt så ska vi avsluta det här med tal till nationen. Med lite härlig nationalsång i hörlurarna. Nu får du, Sveriges smartaste man, en av Europas smartaste personer, säga vad du vill till folket. Om det är någon gång man ska lyssna, så är det väl ändå nu. Vilken press. Aha. Ja. Kör vi. Okej. Okay. På med hörlurarna så du hör sången. Jag ska också. Hallå? Hallå? Hoho. Hör du mig? Du ska börja nu. Ja. Det är egentligen väldigt enkelt att vara en bra människa. Var givmild. Ta hänsyn till andra. Dela med dig. Gör saker som inte bara gör dig själv glad utan även andra. Försök alltid vara en så bra människa som möjligt så kommer ditt liv bli bra. Ja, det var bra. Tack. Bra, bra. Tack för att du var med i topp 1 i Sverige. Sveriges smartaste person, en av Europas smartaste personer, Andreas Hurtig. Tack, Marie. Sjung aldrig igen. Jag lovar. Bra. Hej då. Jag satt. Jag satt. Du får väl inte sjunga. Nej.